Vad är Sveriges största problem enligt er och vad hoppas ni kunna åstadkomma med ert parti? Vi ser Sveriges största problem som att det finns ett politiskt etablissemang som består mycket av proffspolitiker som inte längre företräder några folkrörelser eller liknande, utan det är små partier om man tittar medlemsmässigt som har blivit allt för avskärmade från vad medborgarna tycker och medborgarnas verklighet. Det är en sak att man säger saker och ting kanske. Det är ungefär som i en anställningsintervju. Jag har suttit på många anställningsintervjuer på arbetsgivarsidan. Den intervjuade berättar lite om vad man tycker och tänker och ser på saker och ting. Men sen har vi något som heter CV också som man tittar i. Och om det där CV och vad man säger inte stämmer, då är det ju någonting som är konstigt. Och så är det ju i svensk politik idag. 8 år av alliansstyre som ändå har varit mellan 2006 och 2014 har ju mångt och mycket bäddat för många av de problemen som vi har idag. Det är ju inte socialdemokratins fel allting, som många borgerliga politiker hela tiden försöker få det till. Och då talar jag inte bara om det så omdiskuterade invandrings- och integrationspolitiken nu, utan jag pratar också om till exempel skolfrågor. Under Folkpartiets tid så infördes en ny läroplan som är helt full av en massa postmodernt trams och identitetspolitik. Man har inte lyckats komma in i statsapparaten och göra de förändringar som behövs. Känner ni att Alliansen har svikit högerväljare i Sverige? Vi känner inte det bara. Det är ju så. Alltså det är ju ett faktum. Det som fick, kan man säga, mig att gå in i partipolitiken igen. Jag hade ju varit lite innan, eller en hel del faktiskt, periodvis inom Centerpartiet. Sen hade jag några år där jag tänkte, nej, nu ska jag vara fri som en fågel och hålla mig borta från det här. Men det som fick mig att inse att jag måste in i det här igen, det var ju decemberöverenskommelsen. De som röstade liksom på alliansen då, det var väl en 37 eller 39%, eller jag kommer inte ihåg exakta procenttalet, men där var det någonstans. Alltså vad gjorde man med de väljarna? Istället för att gå in och säga så här, men okej, vi har ett rörigt parlamentariskt läge. Låt oss försöka hitta någon lösning där våra idéer får genomslag. För vi har inte 51% inom alliansen längre. Nej, då ska man istället låtsas som att motståndaren har 51%. Bara för att man vägrar att ens liksom titta på Sverigedemokrater. Det är ju fullständigt katastrof. Och den överenskommelsens ande har ju svävat över oppositionen ska vi kanske säga, ända sedan dess. Man sa officiellt upp överenskommelsen, men sen har man fortsatt i samma anda genom att vägra att gå ihop om en gemensam budget. Så kom man på idén att men då kan vi göra så här istället, så slipper vi att ta makten. Det ser vi fortfarande i och för sig med Hanif Balis lilla piskning där, Moderaterna, när han fick ge upp Twitter. Det enda som krävdes var ett litet drev från DN utan någon egentlig grund. Och så vek sig Moderaterna. De vill ge intrycket om att de har tyckt till sig, men det har de ju verkligen inte, tycker inte jag. Nej, då behöver man inte låta andra sätta spelreglerna. Sätt spelreglerna själva. Låt inte motståndaren sätta spelreglerna för vad som får lov att sägas, hur man ska agera. Då har man redan förlorat på förhand. En som har ett gott självförtroende vet var man står, vågar ju prata med andra. Man kanske inte kan gå i regering med vem som helst, för det kräver ganska så sammansvetsat gäng. Va? Men åtminstone förhandla. Den som har ett gott självförtroende, som vet om man står, är inte rädd för det. Det är intressant det här med karriärspolitiker. Jag ser det som ett stort problem att politiker i princip kan lova vad som helst, få en plats i riksdagen, inte leverera någonting av det de lovat, och sen efter sin tid i riksdagen så kan de fixa ett fint jobb enbart på det CV:t av att ha suttit i riksdagen. Alltså karriärspolitiker förstör Sverige, så som jag ser det. Och det här är liksom konkreta förslag ni har för att motverka karriärspolitik. Ja, mer personligt mandat för politiker och det medföljande personliga ansvaret. En lite mindre riksdag idag, mindre valkretsar så att det är en starkare koppling med riksdagsledamöter och väljare. Bort med partistöden till organisationerna. Kanslier och så får man ju ha naturligtvis, men det pumpas ju in någon miljard minst varje år
rakt in i partierna. Och det är ju förödande som jag ser det. Det är ju ett sätt för partierna att man inte behöver lyssna på sina medlemmar egentligen. Man är inte beroende av deras pengar. Då kan man strunta i dem. Det ger partiorganisationerna stora resurser samtidigt som de inte behöver söka stödet hos medlemmar, bli nya folkrörelser som partierna en gång var. Men idag behöver man inte medlemmar längre. Man är liksom toppstyrda kampanjorganisationer som drar till sig personer i tonåren, många gånger i ungdomsförbunden. Där skapas våra politiker. Jag brukar säga att nästan när man får gå hemifrån själv utan föräldrarna på någon fest, ungefär då, där har vi politikerskolan i Sverige. Där börjar det. Jag har själv sett det inifrån, lite från Centerpartiet. Alltså det är samma sen som följs åt in i riksdagen, in i kommuner och landsting. Och lojaliteterna består liksom. Och många gånger så har de här personerna ingenting att falla tillbaka på om de skulle bli utröstade, om de skulle förlora sina uppdrag. Det leder ju till att man har en lojalitet med partiapparaten. Man måste hålla sig vän med partiapparaten. Man har inte ett så kallat fuck-off-kapital. Så man kan bara säga, hej då, nu går jag tillbaka till mitt företag eller vad man nu har sin karriär. Så därför säger vi att det här måste vi ändra på. Vi måste få in folk som har plattformar utanför politiken, som har jobbat med annat. Tycker ni att politikerna har för höga löner i Sverige? Jag är inte säker på att det är där problemet sitter. Där är lite för många politiker kanske i en del organisationer, kommuner och riksdagen också. Det är många som i nämnder och utskott och styrelser som där det är ganska så det personliga ansvaret och mandatet är rätt så otydligt. Vi öppnar ju till exempel för tanken att man borde ha direktval av kommunala borgmästare. Det skulle göra rätt mycket, tror jag, för den lokala demokratin. Och man har ju så i många europeiska länder. I Sverige har vi istället någon form av kollektivistisk kommunfullmäktige och sen så är det kommunstyrelse och kommunala nämnder. Och det är väldigt svårt att se vem är egentligen ansvarig här. Och det öppnar ju också upp för att det kan vara oberoende kandidater som kanske är partipolitiker som kan ställa upp i den och den kommunen. Det skulle nog vara en vitamininjektion för den lokala demokratin som är jätteviktig. Jag tycker absolut man ska vara kritisk till sådana här fallskärmar. Det tycker jag är helt bisarrt ibland. Det är nästan värre på landsting och i kommuner än vad det är i riksdagen. Är det så illa att vara politiker att ingen på arbetsmarknaden vill ha en längre? Det är ju liksom helt sjukt ju. Och det kanske i sig säger någonting om kvaliteten på våra politiker. Och det hade ju löst sig om man hade haft politiker som har en civil karriär som man liksom ganska nyligen har gått ifrån och fått ta ett förtroendeuppdrag. Då hade man ju inte haft problemet sen att komma tillbaka till arbetsmarknaden. Klart, har man varit politiker sedan man var 15 och blir av med allting när man är 55, då kan jag ju förstå att man har lite svårt att få jobb. Men det är väl inte vårt skattebetalarnas liksom roll att hjälpa dem med en massa bidrag efter att de har blivit av med sina uppdrag. Men när man väl har uppdraget, då borde vi nog vara beredda att ge dem en slant. Annars är ju risken att det finns liksom inte få folk som är beredda att ta uppdragen. Ni säger att ni vill minska skatterna och så. Vilka områden skulle ni vilja ha kvar skatter till och vilka skulle ni vilja ta bort skatter ifrån? Vi har ett program som vill göra upp med egentligen högskattestaten och det ordentligt och se till att staten prioriterar sina kärnuppgifter och skär bort en del av verksamheten och samtidigt kan sänka skatten. Det är ju inget av de borgerliga partierna idag som driver den linjen egentligen. Man har ju helt gett upp den frågan. Och det har liksom också till sån här liberal, konservativ eller borgerlig syn på samhället att det finns saker som hör till det offentliga och till det privata. Men för nyvänstern så är ju liksom deras stridsrop är ju att det privata är politiskt. Så att man ska hela tiden blanda ihop de här och föra in politiken i privatlivet också. Det är ju liksom en av våra stora grejer att satsa på kärnverksamheten. Funkar inte det så kan vi glömma allt det andra. Vi måste ha ett rättsväsende, det är A och O. En poliskår, ett försvar, de här liksom hårda
kärnan kan vi säga. Men sen är ju vi självklart för att man går in liksom i andra områden också när det gäller liksom basal välfärd. Att man har någon form av grundskydd. Vissa socialförsäkringar, skola, sjukvård. Det man kan ta bort en hel del ifrån, jag skulle väl säga att låt exempelvis kultursektorn få stå lite mer på egna ben. Det är inte säkert kanske att vi ska ha maxtaxor till exempel för barnomsorg. Se till att sänka skatterna istället så kan folk välja själva lite mer hur man ska ha det. Migrationen tar ju väldigt stora kostnader till exempel idag. Arbetsmarknadssidan där är ju vi också för en större privat finansiering av a-kassan. Det är ju flera tiotals miljarder som går till arbetsmarknadspolitik som handlar om att staten finansierar mycket av det där. Jag tror det finns fördelar med att gå över mer åt det privata där. Men att värna ändå kärnan inom den statliga eller den offentliga välfärden. Staten har vuxit och gått längre och längre ut och tassar in på områden där det liksom fria samhället, marknaden eller civilsamhället egentligen borde få råda fritt. Till exempel pressstödsfrågan. Det var en utredning om att man skulle för det första ska man ha kvar det. Vilket vi vill ju ta bort det. För det andra så skulle man då införa lite mer så här att de som ska få pressstöd, de ska ju leva upp till vissa grundläggande så här värderingar och så. Kommer den berömda värdegrunden in i bilden igen. Nu tänker ni liksom att det här pressstöd ska aldrig gå till så kallade alternativmedier och så. Vad händer den dagen en sverigedemokrat är kulturminister? Har ni tänkt på det? Då kanske plötsligt värdegrunden blir en annan. Då blir det inte så roligt längre att vara vänsterliberal. Och jag tycker inte heller att man ska använda statsapparaten på det sättet. Jag är inte övertygad om att Sverigedemokraterna är inne på den linjen. Utan jag tror tvärtom att de är inne på linjen att de vill nog ha det ungefär som nu. Men det är bara det att det är deras idéer som ska komma in istället. Och det finns ju en perfekt infrastruktur redo för ett maktövertagande från en annan ideologisk linje. Med andra ord, om åsiktskorridoren svänger åt ett håll kan den självklart svänga åt det andra. Så kan det mycket väl bli. Det fattar inte riktigt, tror jag, vänstern. För de har inte tänkt tanken att SD mycket väl skulle kunna bli så pass stort att man kan ta makten. En annan skillnad där är att vi förhoppningsvis då har en friare riksdagsgrupp till exempel med friare ledamöter än den här toppstyrda varianten som både Sverigedemokraterna och Moderaterna för den delen kör med. Jag läste nyligen att Näthatsgranskaren är ju en organisation som dykt upp på sistone som får ganska bra bidrag från staten. Och det enda de har åstadkommit är att jaga gamla kärringar som skriver lite halvrasistiska grejer på Facebook. Det vill ju inte jag att mina skattepengar ska gå till. Nej, alltså där är vi ju också inne på en fråga där vi och jag personligen också har profilerat oss en del. Och det är ju liksom hetslagstiftningen som ska förhindra hets mot folkgrupp. Den har ju ett tillämpningsområde som är betydligt större än vad gemene man skulle kalla för hets. Någon står och uppviglar nästan om att ta till våld eller sådär. Nej. Utan det kan handla om, det räcker ju att man säger någonting klumpigt eller missaktning som det står liksom. Man uttrycker missaktning. Och då kan det mycket väl vara så att det är en gammal dam som liksom har en dålig dag på Facebook som får för sig att skriva någonting klumpigt liksom. Alltså det där brukar ju ofta känneteckna mindre demokratiska stater. Att man stiftar lagar som gör att alla förr eller senare bryter mot dem. Och då har man alltid en hållhake på folk sen. Att om du gör någonting dumt så kan alltid staten hitta någonting på dig. Den typen av lagar ska vi inte ha. Det påminner mig lite om, jag läste Nordiska motståndsrörelsens partiprogram. Det är Sveriges nazistparti. Och där fanns det, de ville förbjuda svenskfientlig propaganda. Och det är ungefär på samma nivå. Men då var man tar samma grej och vänder och säger vi är också minsann drabbade av det här. Neil Svensson som blev påpucklad i media. Åsa Romson håller något tal mot vita heterosexuella män eller något sånt där. Och då ska vi anmäla henne då för hets mot folkgrupp. Det blir ju pajigt bara, för man kan inte egentligen lagstifta mot dumhet. Det är ett problem. Nej, det är bättre. Nej, precis. Ja. Hur vill ni göra om invandringspolitiken exakt? För
jag såg intervjuer där du pratade om att göra sig av med asylrätten. Vill du förklara lite mer vad det går ut på? Precis som för övrigt Moderaterna har ju också börjat snacka om de här sakerna. Vi var dock tidigare med det. Men alltså att vi sätter kvoter. Man säger att, men okej, det här året så kan se så många söka asyl och sen har vi inte möjlighet att ta fler. Det är liksom i tanken om att införa ett sådant system istället, och att vi under överskådlig framtid nu i stort sett måste ha ett asylstopp. Alltså. Det är, tyvärr, på grund av de misstag som har begåtts under de senaste 10-20 åren. Man har tagit in för många och kanske många som inte har verkliga asylskäl och så vidare. Det är ganska lätt att få asyl om man bara kommer hit. Men vi ger inga visum till folk som kan sätta sig på flyget liksom i Teheran eller något sånt där och ta sig, utan man måste ta den långa vägen. Det som jag är så upprörd är ju att de som förordar detta, de göder ju den här livsfarliga smugglingen och döden på Medelhavet. Istället för att säga att men vi har en väldigt strikt linje. Sen kan man tänka sig att man tar in väldigt små kvoter. Även om jag pratar om asylstopp så betyder det ju inte att det är 0, utan det kanske ändå är ett fåtal, men som verkligen har asylskäl. Kanske klassiska flyktingar, typ dissidenter och så vidare. Den gruppen skulle i så fall kunna sätta sig på planet och få ett visum genom att gå till svenska beskickningen i det land man befinner sig. Jag antar att ni vill göra det obligatoriskt att utvisa kriminella invandrare? Absolut. Vi har ju till och med gått så långt att vi säger att det kan leda till upphävt medborgarskap. Om man har förvärvat medborgarskapet i vuxen ålder så har man ju på något sätt ingått lite ett kontrakt också med Sverige. Och skulle man då begå grova brott så ska man kunna förlora det. Jag läste en studie från kriminalvården då om hur majoriteten av långtidsdömda i Sverige är utländska medborgare och utländsk bakgrund. Långtidsdömd är man ju ifall man ägnar sig åt grova brott. Så med andra ord, en stor del, mer än hälften av den grova kriminaliteten i Sverige är importerad. Kriminalitet är ju väldigt dyrt, det kostar ju. Ja, det är enorma summor och det ger ju också på något sätt många kanske invandrargrupper ett dåligt rykte. Liksom bara för att en viss minoritet rötägg inom den gruppen beter sig på ett visst sätt. De här frågorna kan man ofta prata med ganska öppet med just invandrare för de här grupperna och säga att många gånger håller man ju med. Liksom. Det är klart man ska vara tuff mot rötäggen liksom, för de ställer till det och ger ett dåligt rykte. Jag som invandrare tycker att ifall man sparkar ut dåliga invandrare så kommer det vara väldigt svårt att vara rasist. För om det bara finns bra invandrare kvar, så vilka dåliga exempel ska man peka på då liksom? Skulle ni vilja göra om Migrationsverket på något sätt? Det finns väl ändå någon slags incitament bland deras anställda att bevilja så mycket som möjligt, för att det påverkar väl deras lön, om jag har förstått det rätt? Ja, alltså det har ju varit under många år har det ju kommit fram vittnesmål och bland annat Merit Wager har ju skrivit mycket om detta. Men ingen har velat lyssna. Att man kör med lean och liknande koncept som är tagna från industrin, vilket i princip då gynnar att man avgjort många ärenden. Att avgöra många ärenden på kort tid, det är ju ofta lika med att bevilja asyl. Därför det är svårare att avslå, det kräver mer arbete och motivering och så vidare. Vi vill ju ändra lagstiftningen ganska drastiskt, vilket ju gör att hela Migrationsverkets organisation kommer att behöva förändras. Och förmodligen minskas drastiskt också, för det kommer inte finnas arbete till alla. Så att där kommer ske jätteförändringar. Har ni funderat något på återvandring? För jag tror att många av uppehållstillstånden som delats ut över de senaste kanske 5 åren åtminstone har troligtvis varit helt ogiltiga. För Ivar Arp beskrev ju om det här för ett tag sedan att det är många som får uppehållstillstånd trots att de redan har uppehållstillstånd i ett annat land. Eller att man kanske inte har några som helst ID-uppgifter men ändå får... Och sen är det människor som berättar precis samma asylberättelse för att de har liksom fått ett manus från... Ja. Nej, men vi har ju en linje om att har man fuskat, ljugit sig till uppehållstillstånd och till och med medborgarskap, så ska man kunna
kunna bli berövad detta. För att kunna få permanent uppehållstillstånd så skulle vi vilja att man faktiskt kan leva upp till vissa krav om att ha lärt sig språket och få egen försörjning och så att man liksom har en kvalificeringstrappa mot medborgarskap. Och att medborgarskap är någonting man kan uppnå först kanske efter 10 år i landet. Jag tycker även att man ska kunna se över de som har permanent uppehållstillstånd, men inte medborgarskap. Medborgarskap är ändå någonting, då har man gått längre och blivit en del i gemenskapen på ett annat sätt. Men de som fortfarande bara har uppehållstillstånd, att man kan gå igenom de fallen, de som har permanent uppehållstillstånd. Har man inte lärt sig språket, har man inte egen försörjning och situationen i hemlandet har förändrats till det bättre, ja men då ska man faktiskt kunna upphäva det beslutet. Sen vet jag att det finns de som tror att man kan liksom få 100,000-tals att återvandra. Jag tror man måste ha realism lite här också. Jag tror inte på historier om att det ska gå att göra verklighet av någon massiv återvandring. Jag tror inte heller att det nödvändigtvis är önskvärt alla gånger heller. Om deras bidragsförsörjning dras undan. Om det blir svårare att vara här under sådana förhållanden, då kommer nog en del att flytta tillbaka så småningom frivilligt. Jag tror man får vara lite balanserad i de här frågorna. Det finns ju ett parti som kör det här nu som sin ena linje i stort sett återvandring. Jag tror att liksom att det är ja visst, det behövs nog en del återvandring, men låt oss vara lite realister också. Ni vill förändra kriminalpolitiken, om jag har förstått. Ni vill sänka straffåldern, till exempel. Ja, precis. För att kriminaliteten, inom framförallt gängkriminaliteten, går ner så mycket i åldrarna att vi måste ha verktyg för att kunna komma åt det. Sen är det ju inte så att 13-14-åringar skulle hamna i någon slags fängelse, vuxenfängelse. Det gör ju inte 17-åringar idag heller. Om de begår grova brott så kan man hamna i särskilda ungdomsanstalter. Och det är ju något liknande i det här fallet då också. Att man får anpassa påföljderna förstås efter hur unga personerna är. Men om en 13-åring eller 14-åring begår grova brott idag, det är ju bara socialtjänsten som kan göra något, och det där leder ingenstans. Det är ju mer en fråga om att ge verktyg åt polisen. Och det är andra länder som har lägre straffmyndighetsålder. Jag tror Storbritannien har någonstans neråt 12. Om det är någon gång man ska lyckas bryta en kriminell bana så är det ju så tidigt, alltså att vara tidigt ute. Det är ju för den individens bästa många gånger om man kan liksom ganska bryskt rycka, men ändå liksom den personen kanske 10 år senare kommer att tacka rättsstaten för att den gick in. Jag läste en ganska lång artikel om en sån här projekt i Frankrike där det var liksom gamla främlingslegionärer och soldater som hade ungdomsläger för förbrytare. Och det var lång kö liksom till att få liksom komma dit och skicka sina familjer. Alla ville liksom att deras söner som var ute på glid skulle få vara med och hamna i ett sånt läger, därför att det visar sig på väldigt goda resultat. Personer som aldrig har haft någon ordentlig fast struktur, bara blivit bemötta med snälla socialsekreterare som kanske liksom ser dem som offer och ja, du vet väl att du får inte göra så. Nej. Det pratas väldigt mycket om rättigheter men inte lika mycket om skyldigheter, och jag tror det påverkar vissa ungdomar. Det hjälper många gånger den personen om man får lite struktur och lite tuffa tag. Och någon som sätter en på plats. Det är ett stort batteri kan man säga med åtgärder. Det är liksom inte någon enskild revolution som måste till, utan det är hårt arbete för att få ordning på det. A och O är att man har en poliskår som är större. Vi har ju en poliskår som är anpassad för en helt annan typ av samhälle än det vi har idag. Som är bland de minsta, tror jag, i Europa om man ser till antal poliser och man jämför med befolkningens storlek. Så att närpoliser, fler poliser. Det måste bli attraktivt att vara polis i yttre tjänst. Lönehöjningar behövs säkert. Polisen tvingas ju ofta släppa kriminella väldigt snabbt ifall de saknar ID-handling eller är för unga till exempel. Och det är ju just därför gängen använder de unga så. Är det något ni är inne på, att ge polisen mer rättigheter att hålla kvar folk i liksom häkter och så vidare? Där gäller det ju att vara lite försiktig. Man måste ju säga att frihetsberöva folk kräver ju att man inom 96 timmar, är ju regeln enligt Europakonventionen, ska kunna ställas inför en domstol och få sin frihetsberövandet prövat. Och då krävs det ju att man har
Att det finns åtminstone liksom en skälig misstanke. Det är en viktig del i rättsstaten är att frihetsberövande, det kan man inte bara släppa till polisen att avgöra, utan det krävs ändå en domstol. Hur kommer man till rätta då med problemet att till exempel jag har historia av poliser som tar fast ungdomar som kastar sten på polisbilar och liksom ägnar sig åt upplopp i princip. Och de tvingas släppa dem direkt. Hur kommer man till bukt med det problemet utan att inskränka medborgarfriheten för mycket? Och där kan det ju vara att föräldraansvaret också ska utökas för vad ungarna hittar på. Det är trots allt, det finns ju idag regler lite om att föräldrar kan bli skadeståndsskyldiga om barnen hittar på dumheter, men det är ganska begränsat. Vi vill utöka det lite. Vi vill ju ha jourdomstolar också, som man skulle kunna då under helgen också kunna bli dömd. Och då har man ju ofta bevisningen helt färsk och allting. Så att många gånger är det inga bevissvårigheter i de här situationerna heller. Sen kanske påföljden för stenkastning man kan inte bli frihetsberövad om man är 13 och gör det där. Det kanske beror lite på vad det är för följder av stenkastningen. Men man får ett kännbart straff direkt. För att säga någon form av samhällstjänst eller något liknande. Det var ju en kvinna som blev gruppvåldtagen det var en förort, jag tror jag, i Stockholm. 19 män som var inblandade och det dröjde ju ett år innan de blev arresterade. Men det kanske har mer med polisbristen att göra än snarare regelverket. Jo, så kan det många gånger vara. Utredningarna läggs på hög. Det är inte alltid lagstiftningen det är fel på. Så på tal om brott måste jag fråga, hur ser ni på Sveriges narkotikapolitik? Vi har väl en öppenhet för att diskutera frågan praktiskt och liksom pragmatiskt. Vi vill inte vara helt låsta som många är i Sverige när det gäller de här frågorna och ser nästan som att det är allt är svart eller vitt. Med det sagt så kan jag säga att det finns olika uppfattningar inom partiet såklart. Vi har högt i tak och ett ställningstagande för en mer diskussion, mer studier av hur det ser ut i andra länder som kanske har avkriminaliserat viss typ av droger eller visst innehav. Man bör studera hur det går i de länderna. Vad händer med missbruk, med organiserad brottslighet? Med det sagt så har vi ju inte tagit ställning för avkriminalisering. Det är ju mer än de flesta partier tyvärr. Det är ju så i Sverige. Jag tror nästan det är mer politiskt självmord att säga att man vill legalisera cannabis än att man vill stänga gränserna. Idag, tveklöst. Det är just det förhållningssättet man inte haft med invandringen heller. Man har liksom velat att vi har råd, det kostar inte. Fast sen gör det det. Och då kollar man inte på forskningen och studierna. Det är en ideologiskt laddad fråga i Sverige. Det är det. Och man blir lite förblindad nästan av det. Och alkohol till exempel är ju socialt accepterat och det finns en kulturell orsak till att vi inte skulle komma på tanken att förbjuda det. Och det tror jag påverkar en del i att man liksom plötsligt, antingen så är det helt helt kosher liksom. Helt gör vad ni vill och det är kul och det är fest och det är helg och så här. Eller så är det någonting som Satan har hittat på. Skolpolitiken var någonting som ni ville förändra. Betyg mycket tidigare. Ja. Och sen göra om läroplanen. Ja, betyg tycker jag i och för sig är en ganska marginell fråga. Vi säger att vi mycket väl skulle kunna ha betyg redan från klass 1 liksom. Men jag tycker det blir för mycket fokus på det. Det viktiga är innehållet, läroplan, lärarutbildningen blir vetenskapligare, att man liksom gör upp med hela det flummet som tyvärr sitter liksom i väggarna i lärarutbildningen. En annan sak som vi förordar är att någonstans 6-7 klass, alltså från och med högstadiet, ska man kunna ha en uppdelning så att de som vill gå en mer teoretisk linje kan börja där och de som vill ha mer praktisk inriktning kan börja vid den åldern. För att som det är idag så är det för mycket att one size fits all. Därför blev det individuella programmet på gymnasiet till exempel det näst störst i Sverige tror jag. Och det individuella programmet på gymnasiet är ju mångt och mycket personer som inte har någon studiemotivation. Kanske hellre skulle gå in i
inom lärlingsutbildning, kortare praktisk utbildning, kom ut och jobba istället. Folkpartiet ändrar ju skolan ganska drastiskt med betygssystemet. Det blev jättesvårt att få det som brukar vara MVG. För jag läste en studie om att elevernas psykiska ohälsa och stress ökade väldigt mycket som resultat. Tycker ni det är problematiskt det Folkpartiet gjorde, eller vill ni göra om dagens betygssystem? Nej, alltså jag tror återigen betygen är inte den stora frågan för svensk skola. Det här med psykisk ohälsa, det är min övertygelse att det inte har så mycket med så här betygshets och att det är stress i att man ska lära sig saker och göra som det har med den bristande strukturen. Det är väldigt mycket idag att det ska göras, man ska hålla grupparbeten och ha redovisningar hela tiden och att den här strukturen, så katederundervisningen, det är ju nästan ett skällsord. Den blir ju väldigt baktalad och man går över mer och mer till att låta eleverna själva få alldeles för mycket ansvar egentligen, tror jag, för sin egen undervisning. Det tror jag skapar mycket stress i skolan idag. Och att det är stökigt, att det inte är lugn och ro i klassrummen. Inte nödvändigtvis att man har för mycket läxor och sådär. Det är många som menar att det inte riktigt finns en poäng i att rösta på ett litet parti eftersom man inte kan bli tillräckligt stor tillräckligt snabbt för att kunna göra en förändring. Vad skulle du säga till de människorna och hur mycket kan man egentligen påverka som ett litet parti? Hur många som röstade på Alliansen 2014 tycker att man fick så mycket ut av det? När de lägger ner sina röster sen i budgetfrågor i riksdagen och var beredda att bara skänka. Man gav ju bort regeringsmakten i princip. Tycker man att det är ett självändamål att då rösta in trötta gamla partier som kanske inte kommer att företräda ens åsikter särskilt väl, bara för att det ska vara så. Ska man tänka på det sättet, ja men då får vi ju ingen förändring. Om folk måste ju våga istället göra någonting nytt som kan liksom byta ut de gamla. Redan efter 1% så får man valsedlar distribuerade till alla vallokaler. Valsedelsfrågan är ju rätt så stor och där har ju Sverige verkligen ett system som gynnar de etablerade. Att med ett nytt parti så måste man alltså själv distribuera valsedlar till tusentals vallokaler. Själv? Helt själv med ideella krafter ska vi se till att få ut de här valsedlarna. Nu är det dock så att man kan ta en helt blank valsedel och skriva partinamnet på den. Och vi kommer naturligtvis att kampanja om detta och upplysa väljarna om detta. Men annars så är det ju helt upp till partierna alltså att som är nya att klara av detta. Medan de gamla partierna, de får åtminstone de här blanka, alltså där det står partinamn men inga namn på. Vi kan inte bara lämna de här frågorna till vem som helst i en demokrati. För då kommer det bli vårt öde att styras av galningar. Det blir ju lite så att om du inte engagerar dig kommer andra göra det. Andra gör det åt dig. Det är alltid någon som gör det. Det finns inget vakuum egentligen när det gäller makt. Makt kommer alltid att tas av någon annan. Och de enda som gynnas av ens hopplöshet är ju ens motståndare. Tack för att du ville medverka. Det var en intressant intervju. Och att du vågar dyka upp på min kanal imponerar mig tillräckligt, måste jag säga. Ja, det är klart. Jag ställer upp. Jag gillar din kanal. Ja. Det är något som folk borde ta till sig. Jag hoppas det går bra för er och det var ett upplysande samtal. Tack ska du ha.